Hej, dagens post. Jag trodde inte skulle komma någon idag. Så ser den ut. Verkar inte vara någon choklad. Jag har fått så mycket choklad. Jo. Men det gläder mig att få post. Mysigt. Ska se om jag kan ställa. Jag känner att jag får ta någonting hoppbad direkt. Jaha. Vad är detta? Tack för din beställning. Som jag inte har beställt. Spreadshirt 55. Jaha. Intressant. Inget... Ja, den var ju cool. Jazzblad. Den har jag sett på nätet. No guru, no method, no teacher. Except for me, Lord Maitreya. Ja, jag menar ju mer att det är helhetsprofil för elever. Och helhetsprofil för vuxna. Det är schysst. Tack så mycket. Utan att det kostar någonting, vad jag förstår. Bara den. Intressant. Sen har vi det här paketet här. Det hände. Där var en liten chokladbit. Protein Pro. 50% protein. No added sugar. Jag tror inte vi behöver så mycket protein förstås. Proteinhåset är en del av systemet. Jaha, och sen har vi det här. Med svampar på. Det är spännande. Mycket tejp här alltså. Denna dag. Ett brev. Tutti frutti. Gelatinfri. Naturliga färgämnen. Okej. Jag som inte äter godis. Men. Jag får väl lite järnjumpa och godis att koppla av med. Godiset är veganskt. Står det här. Jaha. Följande spörsmål är hämtat ur en samling gåtor, logiska problem och huvudbry utgivna Nordstedt. Legenden säger att det var i barnaåldern som lille Albert själv konstruerade nedanstående gåta. Fem hus i rad har varsin färg. I varje hus bor det en människa av annan nationalitet än alla de andra. De fem husägarna dricker alla en särskild dryck, spelar en särskild sport och har ett särskilt slags sällskapsdjur. Ingen av de fem har samma slags sällskapsdjur, spelar samma sport eller dricker samma dryck. Vem äger fisken? Jaha, det finns bara ett svar, men för att komma dit krävs kylig logik och mycket tålamod och tillgång till följande förhandsfakta. 1. Britten bor i det röda huset. 2. Svensken håller sig med hundar. 3. Dansken dricker te. 4. Det gröna huset ligger till vänster om det vita huset. 5. Ägaren till det gröna huset dricker kaffe. 6. Den som spelar fotboll föder upp fåglar. 7. Ägaren till det gula huset spelar baseball. 8.
8. Mannen i huset i mitten dricker mjölk. 9. Norrmannen bor i det första huset. 10. Mannen som spelar volleyboll bor granne med den som håller sig med katter. 11. Mannen som äger en häst bor granne med mannen som spelar baseball. 12. Den som spelar tennis dricker öl. 13. Tysken spelar ishockey. 14. Norrmannen bor bredvid det blå huset. 15. Mannen som spelar volleyboll har en granne som dricker vatten. Vem äger fisken? ja. Och sen kommer det här. Hus 1, 2, 3, 4, 5. Nationalitet, färg, dryck, sport, husdjur. Ett schema. Och så, ja, jag får väl roa mig med det ett tag. Får vi se om jag löser gåtan. När vi vidare så länge. Komiskt värre. Mera te. Hawaiian Tropic Satin Protection. Jag tror ju som sagt var att det är ett stort fejk med solskyddsfaktor. Och de lidande djuren, det håller jag ju med om. Hugaligen. Jaha. Och vi ser vad det här stora kan vara då. Sune Mangs. Varför Sune Mangs? Kan man undra. Inget annat. Jaha. Ingenting av det faktiskt. Och Sune Mangs and Träning. Att norrmannen ägde fisken. Det känner jag spontant. Mera godis. Potatis. Saltade potatischips. Som är precis sämsta man kan äta. Med transfetter. Ryglo. Och en fukt. Lemonfuktisar. Okej. Okay. Ja. Det är mycket humor. Men jag tackar framförallt för tröjan. Den var ju extremt kul. Tycker jag. Den tycker jag var jättefin. Tack så mycket. Puss på er.